Dag 95. Oskyldig som ett lamm. Där är Guds lamm som tar bort världens synd. Johannes kapitel 1 och vers 29. När vi säger att någon är from som ett lamm brukar vi mena att det är en väldigt oskuldsfull människa. Oftast bygger det på att personen saknar erfarenhet eller helt enkelt inte begriper bättre. Det finns ett drag av dumhet över lammet som är själva förutsättningen för oskulden och fromheten. Med lite mer erfarenhet, företagsamhet och rörelse i intellektet brukar lammetaforen vara som bortblåst. Men det stämmer inte på Jesus, trots att Johannes kallar honom för Guds lamm. Jesus hade ett mycket rörligt intellekt och han var mer än väl insatt i det mänskliga psykets alla dunkla vrår. Inte heller var han oberörd av alla frestelser som vanliga människor med huvudet på skaft stöter på. Hebreerbrevets författare säger om Jesus att han prövats på alla sätt och varit som vi, men utan synd. Hebreerbrevet kapitel 4 och vers 15. Jesus är Guds lamm, men inte därför att han är okunnig eller oerfaren. Tvärtom säger Bibeln att han har vandrat genom den mänskliga själens alla sumpmarker, men utan att gå ner sig eller fastna i gyttjan. Jesus förblir Guds lamm, därför att han aldrig låter rovdjurets impulser ta över sitt liv. Vargen tittar aldrig fram i Jesu ansikte. Han är och förblir den oskyldige, vad han än möter och oavsett vad han anklagas för. Han bevarar sitt hjärta rent, inte på grund av okunnighet eller bristande erfarenhet, utan på grund av vem han är. Hos alla oss andra finns rovdjurets instinkter inbäddade från födseln. De bara väntar på att väckas till liv, och den oskuld vi gestaltar beror mest på att vi ännu inte fått upp vittringen. Men hos Jesus förblir lammet hans sanna identitet, trots att hela hans liv är fullt av doftspår som skulle få den frommaste människa att förvandlas till en glupande ulv. På denna punkt är Jesus unik. Guds välsignelse över dig den här dagen.